Ja, mina poäng går neråt. Det är väl Bleach du vinner hela tiden. Du hade 1053 men bettade 5 så 1048. Utropstecken FFA. Join the fight. The arena is open. Arenan är öppen. Skriver utropstecken FFA för att vara med. Har ni tittat en stund så har ni förmodligen poäng att vara med. Det kostar 5 poäng om man kan vinna det som satsas totalt av alla spelare. 2 spelare ger 10 poäng i potten. 3, 15, 4, 20 poäng och så vidare. Tauri kommer med FFA också. Han vill ha cash. Det räknas inte om du trycker så många gånger. Du får bara betta en gång. Nu är ammunitionen börjar ta slut. Det är ingen som hittar upp hit. Kom igen. What? There we go. Varför är jag så svårt med den här ibland för? Oh, the fight is over. Ah, Quantix Gaming Channel tog hem den här. Woohoo! Närmare, jag har minst poäng av alla oss, så att det är väl bara rättvist. Ah, kom igen. Det här är ju löjligt. Varför kan jag inte hoppa upp för? Så, nu. Ingen shit. Jag har för lite poäng. Jag tror jag har vunnit färre gånger än dig. Det måste jag ha gjort. The arena has been cleaned up. Want to go again? Type FFA to start. Och ska vi se om det kommer någon 1, 2, 3, 4 kanske till. All right. Håller öronen öppna. Lyssna på vart de är någonstans. Väska med andra ord. Ge mig en väska. Det kommer de kanske. En helt vanlig emoji från Bleach, that's a little bit weird.
Så får vi göra. Jag behöver verkligen en väska nu. Också större skydd i och för sig. En armor. The Enfield. Sure. Ah oh, nej, fel var. Vi går och snor de andras saker. Jag har ingen bra skydd, men ja. Där har vi väskan. Ja, ah, nej, jag har en väska. Vänta tillbaka. Ja, kassaskåpet gav mig en väska. Dö. Hänger inte med sitt eget flyt. Glömde vi mer för någonting? Där har vi dem, ja. Vart är ni? Armor broken. Att jag vågade utmana med endast en. Oh, hade du en armor? Måste du haft, yes, thank you. En blå SDG. Ja, jag får vara nöjd med vad jag fick. Det är någon, kommer vara någon bakom mig fortfarande. Det tar vi hand om när de försöker skjuta oss. Antar jag. Kanske inte. Two spectators, why? Oh no, någon har tagit allting här. Shoot. De har säkert bra grejer. Oh, jag hör någon annan någonstans i närheten. Men vart? Här nere.
Ser båda två. Låter dem kriga. Hörde han mig? Oh, where you at? Medium armor. Oh, nice. Nej, inte den kanske. FG. Right. You got this, you got this. Ja, jag kom på att jag måste nu starta en chatt ifall Bellatrix joinar. Let's do it. Oh shit, jag märker att jag inte har någon batteri kvar i kontrollen. Så tar ni kontroll mitt i fighten också. Så. Let's go. Så inte att jag måste över vattnet, det kan bli ett problem. Här har det varit folk. Lådan är inte öppnad. What? That's weird. Och jag vill inte simma. Jag måste. God damn it. Kommer brännas. Aj aj. Ja väl, behövde byta kontroll. Det är väl en smäll man får ta.
Ja, det här klarar vi. Där har någon dött. Jag är inte ensam här. Invite me and Dennis. Welcome bros, welcome. Det är någon här. Men vart den tog vägen vet jag inte. Herro, brorsan, herro. Jävla ramba alltså. Yes, I'm killing them all. Yes, killing us all. Sure. Döde er också, har ni varit en streamsniperat? Du dödade mig två gånger där. Fan vad kul med Gary. Så där måste ni spela in och dela för fan. Varför då? Aldrig i livet. Jo. Aquantic whooping ass. Jag sa det, välkomna streamsniperna med, jag tar er. Om vi hade åkt in för att mörda dig, då hade vi in alla på. Ja, visst. Försökte vi bli kompis med dig. Det är en del som försöker vara den. Ja, men så är det. Är det ni som spectatar mig då? Alltså jag tänkte, vad fan, två stycken som spectatar mig genom matchen? Vad fan är det här? Måste du veta när du ska in på en hyssor? God damn stream snipers. Det är bra att jag kan döda er i alla fall. Vart är du? Vi vet hur Battlefield-system fungerar nu. Och låter stream snipers hamna i olika lobbies. Mm, precis. Det handlar i tre olika lobbies. Chino är en, jag är en och du är en. Ja, ah, visst. Vi inte ska ha någon aning om att vi är samma. Så bara, hey, vi kommer inte samma. Jag är skitsamma. Jag hoppas på oss, eller? Det här har jag. Mm, jag vet. Han sköt på mig nyss. Det är lugnt, mannen. Jag har koll. Jag har koll. Mm, han är precis vid linjen. Utanför nu kommer han mot mig, han går mot husen. När medverks är helt slut. Jag dödar han, ser om han har något åt mig. I huset, utanför. Jag pausar först. Ja, ah, han är utanför huset. Han brände sig själv. Han skrev på dem. Ja, ah, visst. Nej, jag vet inte. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Jag sköt samtidigt. Jag sköt samtidigt, så ni hörde inte varandra. Nej, kolla. Ja, jag hörde. Han är redo för. Det kan det vara du och jag, Kino, nu. Ja. Oh, du har han. Du har han. Ja, han har ingen liv kvar. Nej, precis. Han har ingen skills heller. Suckers. Oh well, heal up. Sorry guys att jag inte dör så snabbt så att ni kan vara med direkt. Ja, det är lugnt.
Och så kommer elden, god damn it. Ska du sidan vara med ifrån? Yes, den kommer efter 12 sån. Vad har jag för några grejer? Jag har massor med grejer. Jag tror det är någon bakom mig, va? Det är så fort på höger sida av folk. Ja, precis. Ja, jag tror de dog i elden. Det kan ju vara en kolon här. Här uppe. Skicka dit rocket när vi har rocket sen. Let's go crazy. Spräng den skiten. Spräng den skiten. Skicka dit via rocket då fan. Kör. Yeah. Vi ska bort därifrån dit. Det är lugnt, det är lugnt. Jag har koll på dem här. Hoppas de springer in i cirkeln nu. Okej, nu vart den vidare. Armor hit. Inte mer än så. That's right though. Står husen kvar? Ja, det gör de. Let's bring them down. Vart är de? Tänk husen och pausa. Det där huset kommer rasa nu. Really? Rasar inte av bilen? Nej. En bil till, för skojs skull. Kassaskåp då, vad är det till höger där? Ja. Ja. Bra läge att ta den nu. Ja, okej. Okay. Det är lugnt. Det är tre kvar. Låt dem skjuta på mig, jag skjuter tillbaka. Inga problem eftersom. Dennis låter 30 kracket slut. BP. Crack rack. Måste komma med grabben sonen. Ja visst. Sitter 20 kimmar vet du. Vad ska vi locka hit dem här med? Varsågod, nu vet att jag har containrar fullt med crack. Kokat så klarar vi livet ut. Vi kör en Heisenberg. Kino var med. Jag som Jesse Pickman blir Walter White. Nice. Det är problem som han har. Ge mig VR. Den där går bra. Det är tre heavy armor. Det är två heavy armor. Ja, det har de också. Jag vill ha flare gun. All right. Oh, it's a hurry. Where you at, boy? Höger. Mera höger? Tror du? That's all that. Det kan vara äldre som spökar med mig. De är trots allt två. Det är äldre som spökar med mig. Nej, jag tror jag också hör någon där. Jag måste pusha, de måste gå nu ändå så. Det är rakt framför dig till höger där, i buskarna, rakt fram till vänster. Rakt fram. Mellan, där, i buskarna, rakt fram där. Thank you. Son of a push camper, fag ass. Yes, thank you for that. Ja, titta, artillery igen. Han låg där, då hör jag folk skjuter och de bara ligger. Okej.
ser om han vågar röra sig i artilleriet. Där tar vi huset. Där är han. Hey. Yay, fucker. Headshot. Ja, Travis. V for victory. Easy win, säger han. Easy money. Easy win. Han ger sig Breaking Bad, säger han gillar milfs. Och därför blitzar att du gillar milfs. Jaha, ja, nu är jag med. Nu är jag förstår. Det är sig Pinkman. Pink Mr. Man, han som kan Mr. Man. Nej, det är lite crack take. Fan när han kokar. Det är metamfetamin. Ser du vad som har hänt, Blitz? Dennis och Kino kommer in i chatten och den dör. Bara tre tittare. What happened? Och har gått och lagt sig. Ja, de har gått och lagt sig sent. Det är jobb imorgon för många fortfarande. Och det är bland annat för mig. Ni var inte två förresten någon gång mot mig. För jag mötte ett par som körde emot mig. Lyckades inte döda mig dock. Jag var mot dig bägge gångerna. Ja, det har ni i och för sig. Tre gånger gjorde vi. All right. Andra, sista gången höll jag på att döda dig inne i stora landfarande. Ja, det är säkert nära. Det är väldigt många gånger som jag typ så 3-4 hälsa kvar bara efter en fight. Mm. Inte första. Rapade mig där, jävel. Mm-hmm. Yeah, I like this game. Ja. Fan, klockan är redan midnatt. Yep. Nej, det är det. Fan Dennis, jag fick en host och sen en autohost och bits från en tysk idag. Han är tydligen ganska stor också. All right. Very nice, ja. Yeah. Han autohostar mig just nu också. Så det är dags att lära sig tyska, tror jag. Jawohl. Ja, ich habe eine große Kartoffel. Da, tänkte jag. Da. Det får lära oss. Han brukar skriva på tyska åt mig. Eller, ja, åt dem som är tyska. Teach these old fucks how to speak German. German. De flesta kan ju engelska. Ja, det är väldigt ofta jag pratar engelska. Jag hade ju fått, jag hade nog fått sjukt mer titel om du hade en engelsk kanal istället. Mm, fast alla svenskar kan ju engelska. Ja, typ. Men det är så få som sänder på svenska. Det är ju enormt... Jag har 14-åring som kan engelska. Ja, men det är enormt många som sänder på engelska. Alltså det är skitsvårt att hitta sig in i den fighten. Det är betydligt färre som sänder på svenska. Och den fighten är lättare för mig att ta. Då slipper du lära dig tyska. Da. Ryska. Insta fail. Nu ges Bleach lär mig. Vad sa han? Grase kartoffel? Grase. Ich habe eine große Kartoffel.
Nej, det är en match med 40 pers bara, den här tar vi. Eller hur Blitz, den här måste vi vinna, nu är vi tre bra spelare. Vi vet ju dock vem som är bäst av oss tre. Tjo Bellatrix, välkommen tillbaka, är du på väg hemåt nu eller? Du har en inbjudan som väntar. I'm on my way home, woo! Nu är det fest eller? Inte så mycket på Twitch, alla typ gått och lagt sig eller någonting. Men yes, vi ska vinna. Jag vann förra matchen. Hoppa direkt då ner till Frigitand va? Jag försöker hålla ihop. Dennis visar vägen, vart ska vi? Vi följer på dig. Dennis! Yes, jag kan inte pinga något där. Alright. Eller vänta, är det någon annan som kommer hit? Det är väl ingen annan som kommer? Alright, då tar jag ladan här. Alright, ich habe eine große Bute. Översättning har en stor pung. Tack Blitz. Tack att du är så hjälpsam. Eller tack att du är så hjälpsam. Bellatrix säger tjo bror. Tjo. Kommer en liten tjo och Dennis. Om vi ser att han kommer vinna från bort. Jag behöver också lite cash. Jag kommer förbi. Har du något plånbok? Ja, jag kan också ta en plånbok. Random. Är det fortfarande bara vi här? Yes. Det är lite svårt att höra det som vanligt, Gino. Ah, förlåt, jag flyttar på micken. My bad. That's all right. Varför hittar jag ingen jäkla väst för? Se till om ni hittar min armor någonstans. Ja, som ni själva inte tar såklart. Hittar en jävla massa liv. Ah, fan vi hinner för ingen fan soft. Så vi är på den långa sidan dock. Mm, det gör inget. De ändras. Vilka, har ni kollat alla vagnar eller? Ja. Stort sett. Ja. Jag går upp hit och... Du behöver väst eller? Mm, jag behöver någonting sånt. Eller jag har plåtar, det har jag. Så det... I'm alright. Men jag vill hitta en väst. Det brukar finnas så mycket västar på det här området. Så någonstans börjar komma någon. Tycker jag. Artilleri fick jag i alla fall. God damn it. Har vi seriously ingenting? Har vi tittat igenom bägge husen också? Yes. Ja. Skithusen. Japp. Mm, väldigt dåligt loot här. STG här. Ja, jag hittar en STG med ingen ammo. Nej.
Är det ingen som plockar SDG'n eller vad är det för level på den? Grön. Ja, den är grön. Jag har det där. All right. Jag kör här. Har en sniper här om du någon som vill ha. Det är chockande om du vill ha. Är det blåa grejer eller? Nej. Nej. Sån lycka har vi inte. Jag har en... Det låg en kar där borta också. En blå bränn och en blå strömgivare. Ja, men då är det all set. Mm, jag har det bra. Jag kör sniper och... submachine. Nice. Jag har fullt med plåtar som det är någon som behöver en plåt så. Skjuta till. Vad man kallar behöver. Ska vi ta bilen eller? Nej. Inget onödigt ljud. We can ride like gangsta. Kommer strax in. Nice. Nej, men Blitz, där kan jag inte läsa. Det måste bli 18 plus här helt plötsligt. Jag lär dig bara det nödvändiga, eller hur? Det är så jag ska lära dig finskan också. Vad vill ni göra? Alltså, vi kan ignorera Kali, vi kan ta B. 400 meter är inte så farligt. Och det är typ mitt i, närmare mitten av ringen så kanske har vi tur. Jag har ju en pansargrej framme. Det var väl där de öppnade nyss. Ja. Ja, det kan vara en lägen där. All right, let's kill them then. Men det ser stängd ut. Nej, det är stängt igen. Den är stängd. Men inte länge till. Ja, det är oöppnade lådor här också. Här är väska kylen. Sniper. Ingenting här, det är ju jäkla bullshit. Det finns blå väska här, Matte. Jag har röd väska. Jag är klar med väskan. Jag behöver väst. Det finns en plåt. Ich liebe Wurst in Bier. Okej. Okay. Ja, nu ska jag säga. Vi springer över... Ah, shit, vi har en... Börjar du bråka med dem? Nej, han börjar bråka med mig. Han sprang. Arma bråk på den där. Jag ska skrämma ut dem. Har en här vid mig. Den kommer bakom dig, kommer bakom dig. Han är nere. En som är nere där också. Kommer vi med mig, kommer vi med mig, kommer vi med mig. Jag är nere, uppe vid mig. Han ligger i busken, eller vad fan, jo. Ja, oh, jag är downad också. Nice. Han dödar mig. Hjälp honom. Skit i mig så länge. Ja, jag är död. Döda, döda. Han kommer upp från berget där. Helvete. Helvete. Alright. Jag älskar korv och öl. Ich liebe Wurst in Bier. Yes, den tar vi. Wurst in Bier, jawohl. Jag lärde mig tyska i skolan, så lärde jag mig tydligen Ich liebe dich. Någon som lurar mig.
Jag vet inte, jag gick och sa det till alla. Ja men det är kärleksfullt. Jättetuktigt. Ja, vad heter det jag tänkte? God damn it, någon hasslar med. Fick jag några kills där förresten? Du? Två stycken fick du. Två stycken. Hundratusen, två tusen. Vi hoppas på en bättre karta nu, eller del av kartan, så att vi får antingen Pluto eller... Ska vi inte Blue vara med? Hon kommer snart. Ja, hon kommer hoppa in i chatten när hon kommer. Hon är hemma här som helst. Det här blir min sista och så... Vi hinner dö en gång eller kanske två gånger till innan hon kommer in. Ja, det blir min sista här. Ajde. Hade rätt dud. Fan vad svettig jag är. Det är en sån dag. In i duschen med dig pojk. Ingen fläkt. Fläkt där. Visst, du får nackspär utav fläkt där. Jaha, jag får ju... Det mesta, så får du blåsa. Strega dörrantag. Jag brukar bryta eller stuka handleden. Det är ju svårt. Eller... Nej fan, jag älskar sånt där. Gordon. Stark pojke. Stora man, ja. Ja, gör det. Viking gutti. Ja. Trodde vi alla fick träningsverk när vi gick och öppnade dörren på morgonen och gick och hämtade vid posten. Fan, gick de där lamporna också att tända? Coolt. Shit, det är ju tusentals lampor att tända då. Lampor överallt. Dark försöker jucka med någonting där inne. Nej, det sitter som jag börjar på. Han börjar trög. Kolla, jag ska hoppa upp högre än vad han är. Trodde jag, ja. Varför har jag så svårt att hoppa upp här för nu? Det måste ju vara någonting med de här lamporna här inne. Mm, något skoj finns där inne. Han lämnade oss. Du får killen. Jag vill komma upp högre upp här. Det är massa olika lamp. Mörkt det ska vara. Ni kan inte hitta mig. Du kan snitch spel on Dennis. What? Tervetuloa. Ich heiße Dennis. Ich heiße Dennis. Jag är svårt att hitta dig. Nej. Får ta bort det namnet så ser ni inte mig. Nej. Det är rätt. Nej, jag har bara Dennis, varför streamar du inte? Ska vi ta Odenberg direkt här, ner här? Kör. Pluto är kanske lite bättre. Nej, det har jag hoppat. Du tar Pluto. Jag vill hoppa. Ja, det går bra till Pluto. Eller? Stört dyker.
All right. Går ner på blå då. Jag tar det där lilla huset där. Kallar det där. Jag tar det där då. Det är för stora. Om vi inte har massor med folk, då går vi ihop. En ser jag. Två, tre. Tre stycken kommer med oss. That's all right though. De kommer alla till stora huset, så att ni kommer ha att göra. En landar på taket, en landar längst ner. Han fick mig, hur fan kan han komma in här? Jag hjälper ladan. Jävla gris. Han är här uppe med mig. Han skjuter med det. Nej. Det är två där uppe. All right, go Rambo style då. Vi är inne där på första våningen. Jag är lite paranoid där va. Ja, vi har tagit raket efter. All right, here we go. Jag skrämmer dem lite också med den artilleri. Kan du skjuta där någonstans däråt så de kollar ditåt? Ja, tack att du lägger den på mitt huvud. Då kan jag röra mig här inne fritt. Mm, precis. Min taktik. Jag kommer in och döda dem, vänta. Fuck you, please. Fuck you, please. Skjut dem, skjut dem. Nej, han fick mig! Hugga. Yes. Han måste ha mindre liv än jag hade. Klart det klart på det, dammat det fort. Finns det en till där uppe? Nej. Jag tyckte jag ganska coolare, det var det. flytta ut därifrån. Ut därifrån. Det där ska jag spela. Nej. Åh, hur fan vad bra. Ja, vad snyggt jobbat i alla fall. Very nice. Andra slut då. Den är här också. Nej, den där vill jag ha. Den där ska jag ha. Okej, det är två revives och en kill. Vad ska vi ta vägen nu då? Vi måste ju köra Rambo style. Jag har ingen väska, goddammit. Det är problemet är, det var ju bara vi och tre till som hoppade hit. Jo, en blå väska. Finns kassaskåp här inne också. Ska jag öppna den. Hörde inte Dennis när han pratade tyst. Sprech dut gutsche deutsche mir nicht Englisch. All right. Blitzt kan tyska. Google Translate. Jag kan också Google Translate. Jag lämnar sniper här inne. Om du vill leka med sniper. Jag kan prata den kinesiska apelsin också. Mandarin, apelsin. Ja, clementin, eller en gurka också. Alla de asiatiska spör. En blå väska här uppe. Nej, det var Polan, var det inte som åkte? Nope. Nej. Är det något åt andra hållet? Den åker runt mig, jag har den på min vänster sida hela tiden. Blåker det. Jag
Motherfucker. Nej, alla tillrider hans pengar. Ja, jag pushar in mot ringen. Eftersom vi skulle ju köra. Ja, vi kör push, push. Push, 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 push. Inga Google Translate, all right. Nej, jag tror det är Bleach. Du pratar tyska. Ja, lilla man, stora man. Ich liebe Deutsch, Deutsche. Tju, tju, tju. Välkommen. Tju, what's up? Ja, och Dennis pushar så att igång med spelet, vi dör snart. Jajamensan, jag är ganska så redo. Jag dör inte, vad var det för bullshit? Jag dör snart. Sure. Sure, sure. Vad pratar ni om, apelsiner och clementin? Var det sista jag hörde? Jag har många asiatiska språk. Aha. Mandarin, apelsin, clementin. Jag kan prata den kinesiska apelsin. Han sitter i huset, va? Det kommer han, eller? Därför då? Ja. Vad gör han? Ska vi se om det finns någon här? Ja, jag vill skjuta till lyn på någon. Lägg den på vår polare. Jag ska kolla. Ja, fuck honom. Han dör ju inte av den. Eller? Han dör av huset. Jo, fan. Ja, jag ser den där nere. Men jag ser att det är honom. Alright. Do it. Håller han under belägring. När han försöker fly. Springer förbi han så han tror att man är en gås. Han måste komma ut hitåt, han måste komma hitåt. Come on. Han är kvar i huset, ja han är kvar i huset. Vad har jag mer att skjuta på honom? Skjut tillbaka, skjut tillbaka. Oh ja. Du får fortfarande hit på den. Du har ju folk på din högra, vänstra sida, Matt, är du blind? One man army. Ge mig någonting att skjuta med. Kar, nej. Kom då. Vart är ni? De har inga plåtar, tror jag. Chickens. Are you kidding me? Vill inte hjälpa mig med den polare? Nej, så här. I'm back. Big Tommy. Hello. Nu landar morsan i Thailand.